Flytta pall, flytta pall, flytta pall, packa rum. Flytta pall, flytta pall, flytta pall. Flytta pall, flytta pall, flytta pall, packa rum. Klockan fem är man på jobbet. Det är en vanlig arbetsdag. Lossa bilar och inventera. Köra påfyllningsuppdrag. Det är detta som är vår uppgift. Klockan tio ska det vara klart. Logistiken måste flytta. Varje dag är det detsamma. Vi är bäst utan att skryta. Vi flyttar pall och packar upp. Köra runt och flytta pallar kanske verkar ganska lätt. Men även för en rutinerad blir det inte alltid rätt. Efter frukosten blir det stressigt. För till tio ska det vara klart. Logistiken måste flytta. Varje dag är det detsamma. Vi är bäst utan att skryta. Vi flyttar pall och packar upp. Men ibland det är för mycket på en gång. Och man kör vilse i sin zon och glömmer bort.